Tjena Max Nyman och välkomna till mer Fallout 4. Ni kanske har märkt nu på senare tid att alla Fallout-avsnitt har kommit ut på måndag. Så jag tänkte att måndag lär nog bli Fallout-avsnittsdagen. Varför? Jag vill inte att de ska komma ut för ofta för att de inte är så populära. Och jag vill inte att det ska störa riktigt andra material. Så jag tänkte att måndag det är, så här, det är en jobbig dag. Typ folk går i skolan och då vill man kanske bara komma hem och ta det lugnt liksom. Och det är just det Fallout-avsnitten jag vill ska vara för er. Att det ska vara liksom en lugnande stund. En lugn timme i princip. Eftersom de är en timme långa nu. Men ja, så vi kör varje måndag nu och ser hur länge det håller. Och hur länge jag klarar av att hålla uppe det. Men i alla fall, sist så skulle vi skaffa en ny bas till de här snubbarna. För att de behöver mer plats för att bygga min maskin så att jag kan teleportera mig in i det institut. Och ja, för att bygga den maskinen så måste jag skaffa en ny bas. Och det satte de mig på, en helt ny person som kom hit igår. Så vi ska skaffa en ny bas alltså. Hello. Undrar jag kan teleportera ut härifrån. Sa inte de? Stod inte det att jag... Vänta. Vad är det vi ska någonstans? Dit upp. Vi testar. Nej! Vi testar att gå in här igen. För att jag för mig det stod att man kunde teleportera härifrån nu. Okej, okay, så här inne. Okej, okay, kom igen nu. Come on! Yes! Hello! Ni är min settlement. Va? Vad är easy living this ain't? Sa han inte emot så? Okej, vi ska hit. Det är precis på utkanten av den här kartan. Fan vad gött att ha en 10 mm pistol nu. Ja, jag älskar den. Blir den pricken större än blir det, va? Här såg det ut om det ska vara någonting. Nej. Så nu är jag fast. Nej, okej. Okay. Det är bara en ko där. Oh, lay that pistol down, babe. Lay that pistol down. Jag känner att jag kan de här låtarna för mycket nu. Jag kan dem inte så mycket, men jag kan dem fortfarande för mycket. Det här soundtracket lyssnar jag på typ varje dag på YouTube. Så det är inte liksom bara här, utan det är liksom hela tiden. Oh! Hey, I think someone's out there. Nothing there now. What do you think? I don't know. Okay, så smyga på oss. Lay that pistol down, babe. Lay that pistol down, Raider. Pistol packing mama. Var det allt? Nej. Är någon här? Vad var det där? Vad fan var det där? Det var en snubbe i power armor, va? Eller, alltså jag såg det bara som ett monster, så jag... Jag har ingen aning, vad fan det var. Vi sparar här. Har inte jag skitbra armor? Jag hade väl fullt liv och armor och allting? Det där. Jag har hur grym armor som helst och full armor. Fy fan. Ah, super mutants. Vilken jävla så. Måste alla vara här? Jag försöker bara höra er. Hur kan det... Ja, det är sant faktiskt. Deras ordrar
om vad de ska göra är bättre i våra händer. Va? Oh. Yay. Okej. Det här ser ut att finna saker. Minutemen are making waves in the Commonwealth, folks. And that's good news for all of us. The latest word is... Där var det jag ställde. Så har vi en sniper. Ja, en deliverer. From everything I've heard, it was no small feat to get that back into the... Vi kör fan den här. Ha, det ser ut som han kör den här. Så fan, det är inte något fel vad jag kör den. Now that they've set up shop, I'm told the Minutemen will be in a better position to help whoever the Commonwealth. Holy shit! Okay. Up next, Marjorie Hugh will share their hope for one more tomorrow. Okay, nu måste den fan vara döda. Okay, det där kanske var lite... Va? Vad fan är det här för jävla skit? Oh! Du är inte det. Jag tänkte väl det. And du är inte. Holy shit. Det skulle inte behöva komma det där. Världens jävla lilla maskin liksom bara pepprar. Jag hade inte behövt komma till detta. I had no choice. Ja, jag hade ganska mycket choice. Där är jag. Vad fan är det? Ja, det är en sån armor. Okay. Han hade en fat man. Han gick mot mig på 2 meters avstånd med en fan fat man. Holy mother of lord. Vad tänkte han med det här liksom? Vilken idiot. Han måste döda sig själv för då. Åh gud. Oj, de typ grillar honom nu. Han skulle göra lunch, men istället blev han lunch. Nedskriven. Oj, vad det? Ja, det var en raider. Är hans huvud? Ja, det är hans huvud. Snacka om att sprängas totalt. Alltså, de sköt mig med en fat man. Då får de fan en fat man tillbaka. Jag har ändå mängder av fat man, så varför inte bara använda det egentligen? Jag kan sitta. Vi ska äta den här, jag vet, men... Jag vill kolla igenom först. Ja, vi tar och sover en timme. Allt är bra. Oh shit, hon sov i samma säng! Vad fick jag precis? Jag fick någon perk! Fick jag den här sova i samma säng perk? Hur fan kollar jag ens perks? Perks. Live and love. Nej. Där! Lovers embrace. After spending some quality time with your special someone, you feel completely relaxed and ready for anything. Plus 15 gånger experience earned for a limited time. Jävlar, så jag får bättre experience för jag sover med henne. Okej. Men är vi ens, alltså... Vi är väl inte ens ihop än? Jag menar, jag har ju flyttat lite, men... Det har inte direkt varit någonting mer än det nu. Hon kanske tar det som att vi är tillsammans. Oj, det var så... Okej, jag kan finnas någonting här förutom det. Bingo. Bingo. Okej, build defenses. Är det här det stället de ville ha? Det är ju värdelöst. Oh. Oj, där är ju den. Okej, defense. Defense turrets.
Det är bara de här jag kan bygga. Och den kan jag inte bygga. Fan. Jag kan inte bygga någon. Okej, jag kan bygga sån här. En Tesla Ark. Nu har vi lite defense. Ja, den måste kopplas in också. Mm. Det var det där cages. Oh. Resources. Nej. Power. Oh. Uranium fever. With a Geiger counter in my hand. Där kan bara dra den här direkt, va? Space. Långt snår den? Den når inte längre så här. Okay. Så jag måste ha sån här torn på något sätt. Mm. Jag har inte råd med någon av dem. Kan jag ta den här och slänga den? Behöver inte jag sån här? Skräp. Nu behöver ju concrete. Nej. Dang. Måste jag göra det? Kan inte jag ta och bygga min plattform direkt? Det hade varit gött faktiskt. Den. Så. Okej. Okay. Det räckte. Behöver jag koppla in den också? Jag kan inte så. Åh, så det är kanske här jag ska stå när jag teleporterar in. Det är ganska coolt. Okej. Okay. Håll in den. Tror jag, nej. Där. Okej, okay, nu ska vi snacka med den där snubben. Och han är... i Railroad. Yes. Hey you! Jag är klar. Det stod att jag skulle bygga defenses, men jag gjorde inte det. Är det lugnt här? You got the platform built yet? Tick tock, tick tock. I'm waiting for the good news. Platform built. I did it. The platform's constructed. And I filled in the blanks on the blueprints. We can actually build this crazy thing. The science of this monstrosity is wow. But fortunate for us, the ingredients pretty common. But there's three specialty items that I just can't grab from our safe houses. You find those, and we'll knock down the gates of hell. Thanks? Thanks, Tom. I'll find them. I don't doubt it for one minute. After you get the gettables, meet me at the build site. Okay, so we behöver lite extra material. Dags att skaffa. Oh, innan vi går ut dit. Vi kan teleportera härifrån. Okej, okay, så de finns lite överallt. Där finns en. Här finns en. Och där, jag ska bygga konsolen där. Men det ska vara någon mer. Där nu. Där, ja. Vad är alla de optional? Är det bara ifall jag inte har dem där, eller? Oh, okej. Okay. Det är bara om jag inte har dem. Så vi går hit och kollar vilka vi har först där. Vänta, vad är jag nu? Okej, okay, ja, det är sant det. Okej. Hej, ni är här. Gud. A chance to get inside the institute. Music and incredible. All the latest news. Det är ganska incredible thing. Okej, så... vänta. We can all stand to think about a little more often. Jag behöver ström den här. Men varför vill den att jag ska göra någonting med den? Åh, oh, här då. Is that control? Why are this interesting? Relay dish, huh? So that. Okay, so. Den där hade jag. Vilket betyder att vi måste få de andra två grejerna. Det ligger för oss nu. Vi lägger den här. Han är nog inte det institutet, tror jag.
Sådär. Den här bör nog kopplas in. Mm, ja. Så. Requires 5 i power. Dang, vi har inte till mycket power. Jag tar byggen till motor. Power. Power generators. Den här är grym. Den tar vi bygger. Kan jag liksom ta och bygga den typ där? Connecta en wire till den, in till den. Känns lite riskabelt. Jag kan göra det rakt in i den. Okej. Okay. Den där fingern nu. Jag kan inte göra det in i den. Så den kan ha 2 wires in i sig. Men inte 3 antar jag. Eller någonting. Eller så är det 3 den kan, men inte 4. Okej, okay, i alla fall. Vi behöver fler grejer. We'll do anything we can to support you. I don't care. Jag behöver en biometric scanner. Alltså jag är ganska säker på att jag redan har en biometric scanner. Någonstans. Någonstans. Men det är roligt att skjuta folk. Så. Ah, jävla hundjävel! Ah, sluta! Nej, bort med dig! Alltså, vad fan? Jag kan inte springa! Vad fan kan inte du bara... Nej, va? Ja, jag börjar här. Okej. Okay. Jag säger så här. Jag tänker fight springa någonstans. Vi går till castle och bara hämta sakerna vi behöver. Jag hatar mutants. De ska alltid ha så här granater på sig grejer. Oj, vad har jag sagt här? Oj, jag har fatman så grejer här med. Åh, oh, för mycket fatman. Okej, okay. Transfer. Junk. Biometric. Oj, det går efter bokstavsordning. Biometric scanner. Härligt. Vad var det med, Börre? Håll shit, sluta snacka upp samtidigt. Jag måste lägga av min fatman. Har för mycket. 2 fatman här på mig. Och inte nog med det. Han hade, tog hans fatman. Det gjorde jag. Okej, okay, det är därför jag 2. Okej, okay, så där. Jävlar, jag fan grymma ju. Miss launcher. Den kan vara ganska kul om med. Den vägen som är krock. Den borde inte väga så mycket. Alltså den är ju knappbyggd av någonting. Borde inte väga mer än en missile launcher. Pulsman kan vi absolut nämna med. Okej, vad var det mer vi började? Quest. Okej, search for military, search for circuit board. Oj. Circuitry. Fingret är sånt. Fan! Circuit board. Jag har ingen. Dang! Strong okay. Not understand humans. Humans not understand humans. Okej, hur mycket inventory space är det? Det räcker. Vi kör dit. Så ser jag en circuitry bus. Var är den nere? Nej. Där var uppe. Där. Yes. Okej. Okay. Ge mig circuit boarden. Har inte vi varit här innan? Jo. Yes! Vi har redan varit här innan så det är inget farligt. Men. Där. Ja, de låg i. Ja, det var allt. Fast travel is unavailable from this location. Här då. Kommer gå nu. Okej. Okay. Nu då. Så det första stället vi var på var hur svårt som helst. Självmordsbomber och allting. Och andra stället var bara... Vi gick in och tog den. Det var inte ens en dörr in liksom. Den behöver vi. Och sen behöver vi...
Och vem är den? Åh, jävlar. Okej. Behöver den här? Den här behöver också. Vi behöver mer power. Mer power. Mer generatorer. Mer power. Oh shit. Det är lugnt, jag kopplar in det här länge. Fan. Bort då. Fan jävla i hundra skit. Vart är du? Varför är de ens här? Ah, slå ner istället! Jävla... jävla snubbe alltså. Är det därifrån de är? Ska jag ta hand om de här första? Ah! Ja, ah, det var en, alltså en... trodde inte ens det var en. Ja, ah, vilket bra läge den har. Dockor som ligger på varandra. What? Tex Beneke, folks. För det är samma signal som det var för en courier. Det är det. Wakey, wakey, Blue. Come on. The latest news update from the Commonwealth. Oh shit, är det en courier i närheten? That's it. Was recently assaulted by an unknown group. What I understand, there aren't any gunners left to tell the tale. That's true, it's a little unsettling. Those guys. Shit, jag vet inte att det kommer en courser nu. They come up every time something bad or unexplained happens. Okay, vi behöver mer generatorer. Metric ton of power to get this to work. Yep, jag ska komma bygga massa power nu. Don't jump to conclusion, but keep your wits about you. And don't worry. At this time, there's no reason to suspect our fair city is in danger. Yeah. Sit back and enjoy some quality. Whoa. Oh, kanske inte bra att gå där just nu. Okej, den här behöver ingen power. Den här behöver power. Dang. Generator, det är en windmill. Det är så coolt. Okej, en windmill också. Yes! Requires ström. Men vadå? Requires ström, men den har ström. Eller? Varför darrar den här? No, no, no. Okej, vänta. Bort från den här. This isn't gonna do anything without power. Den behöver också ström. Shit, vi behöver mer power. Men kan jag liksom... det. Men det står inte att den behöver ström. Men det står att den behöver ström. Men den går inte koppla ström till. Nu? Jaha, det är för att han inte är det. Okej, så den require 2. Den har 2. Den behöver 20. Jag har den inte. Okej,
Dang, har vi fler generatorer inne? Jag har inte fler motorer. Det här kan vi lika gärna scrappa direkt. Och den där. Måste vara den till. Den stegen tycker jag är väldigt fin där. Jag kan ta bort den här. Så den är nog bra att ha kvar. En windmill. Okej, vänta. Kolla. Kanske fler windmills. Jag kan inte bygga den, inte bygga den, inte bygga den. Jag kan inte bygga någonting. Vad jag behöver. Alltså jag kan bygga mängder såna här så länge jag bara har ceramic. Så vi går bara och hämtar ceramic då antar jag. Om inte det finns någon sån här. Ceramic, inte det keramik? Eller? Nej. Varför skulle jag ha keramik igen? Jag vet faktiskt inte. I'll rock and roll them all night long. I'm a 60-minute man. Ja, det var content så då. Här vill jag ta bort allting här. Men det kan jag inte göra. Dang. Ingenting finns. Va? Ja, water pump. Det kanske behövs. Men ja, den kopplar dit. Okej, då får vi ta och röra oss till castle igen. Där nu. Ceramic, here I come. Jag måste ha det här. En. Vänta, vad var det? Jag måste se vad det är bara så att jag... junk. Ja, men det är bara tegelsten typ, eller? Kanske det är tegelsten? Nej, det borde heta brick. Jag vet faktiskt inte. Men det borde ju finnas här någonstans. Vi är så... Oj. Men kostar de så här att sälja liksom? Där får man konkret inte. Oj. Ja, det finns säkert saker här. Ute på vattnet att sälja. Typ träd. Behöver aldrig träd längre. Ingen använder träd nu efter. Vi kan bara sälja dem. When you are all alone, maybe the one who is waiting for you will prove untrue. Then what will you do? Ja, varför kan jag inte sälja den? De kan jag säga, de är utanför. Men den här som är innanför går inte sälja. Guard tower. Börs inte. Vad stenar med den där. Fick ingenting extra ändå. Det finns ingenting jag kan sälja ju. Kanske någonting... En motor. Dang, okej. Det finns ingenting här. Men är det typ bara en motor till jag behöver? Är det... Varför sprang han så? Är det någon som håller på att skjuta? Nej. Ska vi kolla power, generator. Jag kan bygga en generator till och den producerar 5. Det kan inte vara mer än 5 vi behöver, eller? Så vi åker dit och kollar.
Hey, I'm back. Jag behöver inte ha en windmill längre. Det är nog fulaste stället om någon som varit med om. Men det gör ingenting för att jag har en generator. Och även om det här är jättefult planerat och jätteknasigt uppsatt, så har jag en generator som ska få allting att fungera. Sådär, så den där, den... Den här är inte inkopplad någonting då. Jag kan inte sätta en wire den. Är det för han? Det är säkert det. Tom's gonna be in heaven on this job. Bort med dig. Okej, nu då. Nej. Select. Oj. Okej. Base. Men jag vill... Jag vill koppla in den. Fem. No! Okej, Tom. The beam emitter's alignment with the platform has to be perfect. Otherwise, we're just making art here. A chance to get inside the institute. Oh, den ska ligga där i eller? Det tänkte jag faktiskt först, men jag sa ingenting för att jag tänkte att det kanske inte var så jävla noga. Men det verkar vara ganska noga. Så för att den här ska få ström så behöver den antagligen ligga där. Ja. Oh. Varför kunde jag bygga den första? Yeah. Yeah. We are in business. Desdemona. Status report. We got activity, Des. Not sure how long before it peaks. The Institute is a huge unknown. Before we can make any plans, we need to do something. What I'm about to tell you is the most closely guarded secret the railroad has. It's time you learn about Patriot. Patriot? Patriot. There's a man, or woman, we're not sure, inside the Institute who helps synths escape to freedom. Dozens of synths owe him their lives. We don't know his name. We've never had a way to contact him. So we gave him the code name, Patriot. If your plan works, and you're able to get inside the Institute, we need you to make contact. How can I contact him if you know nothing about him? Patriot devised a method to communicate with us one way. The plan hinges on us using this method to close the loop and contact him back. I'll do my best. Okay. I'll do my best. Tom's encrypted a message for Patriot's eyes only. Once he sees it, he'll contact you. Until you make contact, and probably after, you need to stay in their good graces. You need to infiltrate them. Can you do that? Can you be our agent on the inside? Bring it on. Bring it on. You can do this. I believe in you. Stand on the platform and I'll give you the holotape. Just plug it into any Institute terminal and wait for the reply. Tom, talk to me. Booting up the scan sequence. This frequency is only going to work once. You know who doesn't make the same mistake twice. Okej. Okay. Är jag redo för det här? Ah, jag tror inte jag kan vara mer redo faktiskt. We're gonna have to cut a few corners with the scan. Okej. Okay. Ready when you are. Oh. Oh, jag kan inte röra mig. So stand still. You gotta lock in all those molecules of yours. Hopefully we won't miss any. There's only, you know, 60 trillion of them. All right, feeding our baby some juice. Let's see what she's got. Take this holotape. You need it to contact Patriot. Oh, man, don't worry. That's all part of the plan. Tom, do whatever you can to gain their trust. Lie. Tell them what they want to hear. Make up a cover story and sell it. Come on, I think I got it. Establishing lock on the Institute signal. Just get all the information you can. About synths. About the Institute's plans. Find their weaknesses. If we can disable or destroy the Institute, we may have to do it. You jack that holotape into any terminal and Patriot will make contact. He has to. Got the aura! We got it! Find a way to save them. Oh, shit! Nobody else can. Now!
Oh. Oh. Jo, det där fungerar fan, ja. Oh shit. Oh. Okej. Okay. Time to get payback. Är det här ett institut? Jävla fint saker det är. Jag vill fan flytta in hit. Emergency. Oh, computer terminal. Okej. Okay. Load holotape. Course. Va? Vad är den? Terra Aslan, Brotherhood of Steel, Recon Team 429 Alpha, serial number 3431. It's been 3 hours since I set my distress pulser. Did I have a seventh? Yes. Load. Oh, I can scroll down here, okay. Which one did I get? Weird on. Detective Valentine. Nick. Listen, I'm sorry. Men. Alltså, vi gör så här stället. Jäkla. Upload encrypted message on any institute. Raiders Guardian and your page of pressing. Okej, men vilken term? Edwin, nej. Network scanner. Interview. Silver Shroud script. Sämst. Det måste vara Corsair Ship data då. Nej, okej. Nej. Night Captain's Cable. Det låter inte alls som det. Network scanner. Infiltrate networks again. Message from Tom. Oh, det här måste vara den. Long version, Patriots has been sent as short. Call them as for years. Okay, copy. Så där. Okay, infiltrate networks again. Okej. Okay. Ah, read Patriots reply. Fick en reply. Jag är sämst på det här holotape-grejen. Vad fan. Read urgent reply. Oh. Acknowledged. Meet at the advanced system maintenance room. Oh shit, det här börjar bli... Seriöst, nu fan. Okej. Hello. What? I wondered if you might make it here. You're quite resourceful. I'm known as Father. The Institute is under my guidance. I know why you're here. I'd like to discuss things with you face to face. Please. Step into the elevator. Dang. Okej då. Så de vet att jag är här. Han. Non-stop music and all the latest news. På god tal här på grejer. This is Diamond City Radio. If you're feeling down, here's Ella. Texten har fastnat.
Elevate access denied. Är den här med? No use. Hur ska jag göra det här? Some do lose the blues in their heart. Jag ska dit. Please step into the elevator. Va? Var bara tvungen att ställa mig längre in. I can only imagine what you've heard. What you think of us. I'd like to show you that you may have the wrong impression. Shit. Han kanske försöker övertala mig. Welcome to the Institute. This is the reality of the Institute. This place, these people, the work we do. For over 100 years, we've dedicated ourselves to humanity's survival. Decades of research, countless experiments and trials, a shared vision of how science can help shape the future. It has never been easy. And our actions are often misinterpreted by those above ground. Someday, perhaps, we can show them what we've accomplished. But for now, we must remain underground. There's too much at stake here to risk it all. As you've seen, things above are unstable. I'd like to talk to you about what we can do for everyone. But that can wait. You are here for a specific, very personal reason. You are here for your son. You got damn right. Fy fan vad äcklig hiss. Allting är så fint. Jan där. Sean. Sean? Huh? Yes, I'm Sean. Is it you? Sean. Is that really you? Who are you? I'm your dad. Sean. It's me. I'm your dad. Father, what's going on? What's happening? Are you okay? Sean, are you okay? You're not hurt, are you? What's going on? Father? Father! It'll be okay. Shh, it'll be okay, Sean. I'm here now. I don't know you. Go away! Father! Father, help me! There's someone here! Help me! Father? Who is Father? Where is he? Father? Father, help me! He's trying to take me! Father? Father, help me! Hey. Sean. S923, recall code Cirrus. Nay! Fascinating, but disappointing. The child's responses were not at all what I anticipated. He's a prototype, you understand. We're only just now beginning to explore the effects of extreme emotional stimuli. Please try and keep an open mind. I recognize that you are emotional, and that your journey here has been fraught with challenges. Let's start anew. I am Father. Welcome to the Institute. Give me Sean, inte någon jävla robot. Give me Sean, the real Sean, right now! I know, I know. You've gone to such lengths to find him. Where is my son? I'll make this very simple. Where is my son? He's here, in the Institute. Closer than you think. But I need you to realize that this situation is far more complicated than you could have imagined. You have traveled very far and suffered a great deal to find your son. Well,
Your tenacity and dedication have been re- It's good to finally meet you. Han avbröt sig själv. After all this time. It's me. I am Sean. I am. What? Your son. What? That's crazy. Oh, come on. That's crazy. I assure you. I am completely sane and entirely honest. In the vault, you had no concept of the passage of time. You were released from your pod and went searching for the sun you'd lost. But then you learned that your son was no longer an infant, but a 10-year-old boy. You believed that 10 years had passed. Is it really so hard to accept that it was not 10? But 60 years. That is the reality. And here I am. Raised by the Institute. And now its leader. You were stolen. They stole you. Kidnapped you. Wasn't right. Right, wrong, irrelevant. It was necessary. The Institute believed humanity's future depended on it. At that time, the year 2227, the Institute had made great strides in synth production. But it was never enough. Scientific curiosity and the goal of perfection drove them ever onward. What they wanted was the perfect machine. So they followed the best example thus far. The human being, walking, talking, fully articulate, capable of anything. Human synths? Human synths? Really? Human-like synths. A great distinction. The Institute endeavored to create synthetic organics. The most logical starting point, of course, was human DNA. Plenty of that was available, of course. But it had all become corrupted. In this wasteland, radiation affected everyone. Even in their attempts to shield themselves from the world above, members of the Institute had been exposed. Another source was necessary. But then the Institute found me, after discovering records from Vault 111, an infant, frozen in time, protected from the radiation-induced mutations that had crept into every other human cell in the Commonwealth. I was exactly what they needed. And so it was my DNA that became the basis of the synthetic organics used to create every human-like synth you see today. I am their father. Through science, we are family. The synths, me, and you. Is it really you? Sean. It's really you. It really is. I know you must have questions. Please. Anything I can do to help you understand. Your mother. Your mother? She never got to see you grow up? Yes. What happened to her was... I've gone over the records of the incident, of course. It seems her death was an unfortunate bit of collateral damage. Collateral damage? Collateral damage? Is that all she was to you? I forget that it's been such a short time for you. I don't have any direct memories. And I've had my entire life to cope with the loss. Has it always been easy? Of course not. But I've done my best to move on and live my life. For many years, I never questioned who my parents were. I accepted my situation, and that was that. With old age comes regret, and asking what if more often. But what matters now is that you and I have a chance to begin again. What else can I say? To ease your mind. Kellogg? Kellogg. He worked for you? Kellogg.
He was an Institute asset long before I arrived here. It wasn't until I became director that I learned of all the things he'd done. What kind of man he was. You used him? You knew the man was a psychopath, but you used him anyway? I don't expect you to understand or agree with the decision. The Institute took advantage of Kellogg's vicious nature. I will freely admit that. Institute technology prolonged his life, and his usefulness far beyond any normal human lifespan. He never failed the Institute, but his cruelty became more apparent with every completed objective. I won't lie. It's no coincidence your path crossed his. It seemed a fitting way to allow you, us, to have some amount of revenge. What else can I say to ease your mind? The Institute? So you're in charge of the Institute? I am the acting director, yes. I spent decades working to reach this point. It's a responsibility I take very seriously. The Institute. It's important. It really is humanity's best hope for the future. No matter what those above ground might think of us. Why you? But, director? Why you? I was the most qualified for the position. Obviously. I've lived my life within these walls. Dedicated to science like every other member of the Institute. My hard work has paid off. Ultimately, the Commonwealth has nothing to fear from us. Whatever you've seen or heard, I know I can convince you of that. Just give me time. I know there's more for us to discuss. But the Institute is on the verge of some important breakthroughs. Your presence would be appreciated as we approach them. I've been a part of something amazing here. I've helped to build a life for myself and the people of the Institute. And now, after all these years, you have an opportunity to help with that. Doesn't that intrigue you? Isn't that what you want? Stay here? You want me to stay here? In the Institute? Yes. That is what I propose. Is it so hard to imagine? The Institute can provide a better life than anything above ground. You've been in the Commonwealth. You've seen what it's like. I assure you that you are better off with us. Dismissive? How can you say that? How can you be so dismissive of all those people? Everything they've done? Because it is the simple truth. And I believe you know it too. I simply ask that you give the Institute, me, a chance. A chance to show you what I've been telling you. We really do have humanity's best interest at heart. Will you take that chance? Jag vill typ. Yes. All right. Thank you. The Institute is now your home as much as it is mine. Please take some time, get to know it. Meet the people you'll be working with. You'll want to introduce yourself to the division heads. Dr. Fillmore in facilities. Dr. Ayo in SRB, Dr. Holdren in Bioscience, and finally Dr. Lee in Advanced Systems. They've all been notified of your arrival, of course. Meet them, and then we'll discuss what comes next. Alltså, fader. Alltså jag har ju min son nu och det Institutet är typ det renaste stället jag någonsin varit hos. Och jag får ta saker. Det är snyggt som fan. Jag vill typ vara här. Men om jag är här, då går jag emot alla jag någonsin var emot där uppe.
Allting är så bra här. Fint. De har till och med såna här som de har så här Elysium, eller vad heter den filmen? Man bara sätter sig och så blir man healad direkt. De har fortfarande gamla operativsystem dock. Sämst. Main. Pack. Nice. Enhanced life expectancy. Alltså jag har inte sett det institut göra dåliga grejer. Oh, Sean Turner. Fast så fort jag ser någonting sketchy här, då fan ryker det här stället alltså. De har till och med vaser som inte går sönder för man kastar dem i marken. Undamaged kamera. Det finns inget ställe som har undamaged. Rena handdukar och allting. Åh gud, till och med en dusch till och med. Väldigt trång dusch, jag kan inte röra mig någonting. Åh. En ren toalett. Det enda som är smutsig, det är jag. Jäklar. Det är det bästa som finns. Han var skott i spegeln. Det borde de inte ha på det institutet. You call this a clean floor? Are your visual receptors malfunctioning? Can you not see the grime and dust? Hey. Don't make excuses. You're clearly defective, and I intend to report this. Perhaps after you've been disassembled, we can use your components to make something that's actually useful. Hey. Excuse me, Doctor. You know what happens when people get robots to do all their work? They get fat and lazy, that's what. Real people doing real thinking and real work. That's the future I want. Why not leave? If that's how you feel, why not leave? Because we could do so much more. But no, everyone is obsessed with these damn synths. It's wasted potential. That's what it is. In any case, I suppose I should say, welcome. Perhaps a fresh perspective will do some good around here. Kanske det jag borde göra. Rent vatten. Jag borde ge lite influens till den här går ju vrida hur lugnt som helst. Jag borde ge lite influens till det institut så att de istället blir liksom blir så här bara fan, vi borde inte göra syns, vi borde göra något annat istället. Typ. Okej, man kan gå runt där framme. Jag vill ner dit. Men, hvis jag tar avslut här. Så i nästa avsnitt så kommer vi försöka övertala det institut att göra bättre ifrån sig. Så, ja. Ha det så bra. Och tack för att ni har kollat. Vi hörs nästa gång. Här då.